Hej. Idag ska jag visa hur man viker ett slags brev. Och då så måste man ha sax och lim och en penna om ni vill skriva något i brevet. Ja. Då ska vi använda saxen först. Då klipper man ungefär där man tycker typ i mitten. Och om man tycker det är svårt att få den i mitten, då kan man vika den så. Det blev exakt nu. Men ja. Så klipper man längs det där viket. Så och då klipper man. Jag är nybörjare här på YouTube, så det här kanske inte blir en så bra video, men ja, så, och då lägger vi bort en del, men vi kommer använda den sen, så släng den inte eller knänger den ihop den eller viker den, vi lägger den bara lite åt sidan, här borta, där borta någonstans, då tar vi den, vänder vi den så. Vi viker den på mitten. Nu ska vi inte använda saxen mer. Så. Sen viker man ut. Så har man så här. Man kan vika in så. Sen viker man in den till mitten. In till mitten där man hade vikt nästa. Så. Så blir det så här. Sen gör man samma sak med andra. Alltså viker man ihop den till mitten. Så. Sådär. Då viker vi den på mitten sådär igen. Då har vi saxen. Den ska vi använda nu. Då klipper vi så här ungefär på mitten här. Och så klipper vi bara till det strecket. Och sen viker man ut så är det så här. Så. Det är nu vi ska använda den här. Och pennan. Då viker man ihop den här så. Sen också så. Så. Sen ut då på båda sidor. Sen lägger man den typ vid kanten eller något ställe där. Så. Så. Sen ritar man runt den här. Runt så där. Och så ser den ut likadan som den. Nu kommer saxen igen. Då klipper vi ut den här. Så. Sen så gör man så. Så. Då gör jag ungefär lika lång som den. Då ska vi göra en till sån här. Så då tar vi den. Och då kan
kan man lägga den ihop med den andra delen, liksom så här. Så. Tillbaka den och sen rösträck. Så. Då klipper vi ut den här också. Så. Sådär. Oj. Den här ska vi inte använda någon mer, så den kan vi slänga. Kan vi gå ihop hur mycket vi vill. Så, nu slängde jag den. Sticker man ut den här. Nu kommer limmet fram här. Limmet. Om ni nu har ett lim. Annars kan man ju tejpa med dubbelhäftigtejp eller vad det nu heter. Annars tar man ett lim. Då ser ni att man kan vika upp så här och så. Då tar ni en av de här fläparna. Sätter igenom den liksom här. Så. Sen skjuter man in den till kanten. Och så. Då vänder man på den. Och så hela den här kortet. Jag vet inte vad jag ska säga om vad det heter, om det är ett kort. Det kan vara ett födelsedagskort eller så. Kanske ett kort till faster eller ett inbjudanskort. Inbjudan. Då är mitt lim lite klart. Lite träsaker och så. Det kommer från vår verkstad. Då har vi limmat fast den där flärpen. Så. Sätter vi på korken på limmet. Får ni inte glömma. För att få limmet torka. Så då sitter den fast. Då är snart kortet färdigt. Nu den. Nu tror ni säkert att man ska sätta den så. Men nej, det ska man inte. Man ska sätta den på andra hållet. Liksom sådär. Jag ska bara få in det här. Om det är så att det inte får plats, då så måste man klippa av lite bit. Nu vet vi inte hur mycket man ska klippa av. Då klipper man bara av lite, inte så mycket, bara lite i taget liksom. Så ungefär. Då är jag med fel, men det gör ingenting. Och nu testar vi om det går att ta ner den här. Ja, perfekt. Så. Baksidan. Baksidan, det är viktigt att det är på baksidan. Här blir det riktigt krångel. Så. Sen limmar man. Så. Så. Av limmet här. Så. Så sätter vi på den här flärpen. Så. Då är vi färdig med brevet. Då tar man in limmet. Sätter på korken. Så, då är vi färdiga. Då kan man skriva något här. Till exempel.
kanske jag skriver fel sådär, bästis eller något, jag vet inte. Du är min bästis. Kan man skriva till exempel eller till mamma eller något. Mami och sånt. Sen så pekar man ut. Kan man skriva något här typ. Ja, något. Skriver man något fint här. Så om den personen kanske. Och sen här, om det är mamma så kan man ju göra typ M, till exempel mysig. Mysig, att man är mysig. Skriver man det här? Mysig. Mysig. Sen A. Vad står det för? Sen M. Mamma. Inte det sista ämnet då. Hej. Men så. Ja. Det är så man gör ett sånt här brev. Hej då.